Nice, Awar. Let's go, Awar. Ben Yedder. Awar again. Come in, Awar. Awar! Awar! Tjena på, välkomna ska ni vara till en helt ny video. Idag som ni ser på titeln så har vi en player review. Vi har inte en player review på en spelare, vi har inte det på två spelare. Vi har en player review på tre olika spelare i den här videon. Ett kommer vara player of the month Ben Yedder. Två kommer vara Orsic, headliner. Tre kommer vara Awar från Seasons Objectives. I alla fall, boys and girls, jag hoppas att ni tycker om den här videon. Det är de här tre spelarna ni har velat se en player review på som mest, som jag har fått förfrågningar om. Och jag tänker att vi gör det idag. Och det var ett tag sedan jag satt här och snackade med er. Bara tack er för all support och alla som supportar mig. Glöm inte att droppa en sub om du är ny på kanalen. För att ungefär 55 som tittar på mina YouTube-videos subscriber inte på kanalen. Så det är helt gratis att subscriba. Det kostar ingenting, det hjälper mig fett mycket. Och om ni tycker om den här videon, droppa gärna en like. Och om den hjälpte er på något sätt att se hur bra de här spelarna är för er skull, om ni ska gå in och göra dem, så tumma jättegärna upp den här videon också. I alla fall, boys and girls, vi hoppar rakt in i gameplayet, eller till laget och vilka spelare, hur laget kommer se ut och sånt. Och shoutout till Carl Ritz, en av mina subs. Tung, tung kille som låter oss gå in på hans konto och testa de här spelarna. Så det betyder fett mycket, hans supportkanal fett mycket. Så Ritz, I love you, let's go. Vi hoppar rakt in i videon, så kör vi igång, let's go. All right, boys and girls, nu är vi inne här på FIFA. Jag tänker att vi går in på Objectives och tar emot Orsic. Där jag precis gjort klart honom, han behövde hjälp med Discord Battles för han inte hemma just nu. Så jag tänkte att vi går in på hans konto och hjälper honom och så gör vi en player review på honom. Så okej, vi får den här. I alla fall, skiter i den. Vi tar emot Orsic. Det här kortet ser riktigt bra ut. En sak ni behöver veta om det här kortet är att han kan få upgrades. Okej, okay? Så om hans lag vinner 4 matcher i rad så får han en upgrade. Om han får en inform på FIFA så kommer han få en upgrade också. Så det här kortet, för rekommenderar att alla uppgångar ni gör, oavsett vad, det är gratis att göra den. Eller ni behöver bara spela er tid på att göra lite objektivs här. I alla fall, om vi går till säsongsmålsättningar också, eller säsonger, så finns det Awar och så finns det Filip Andersson. Och han vill ha Awar och jag rekommenderar att alla upp. Jag tror Awar är en bättre spelat. Det är ett bättre play, det är ett bättre pick att välja, tycker jag, äventyr Awar. Så vi tar emot honom också. Skicka han till klubben och så ska vi gå in och visa er vilket lag vi ska spela med. För att, jag ska inte ljuga, Ritz har ett jävligt bra lag alltså. Han har Eusebio som jag packade på hans konto, okej. Så vi får se, här, kolla statsen, goddamn. I alla fall, så det jag kommer göra är att jag kommer starta Awar på vänster centimit och sen köra honom, sen köra honom som CDM in-game. Bara för att testa honom liksom, som CDM. Hur mycket kemi får han här? Han får 6 kemi. Jag tror jag kommer göra så här. Vi gör så här att vi kör de här på 10 kemi och Eusebio på 6 kemi istället. På grund av att de jag vill göra en player review på vill jag att de ska vara på 10 kemi. Och sen Orsic blir jävligt jävligt svårt att länka. Så det jag kommer göra med Orsic är att vi byter in honom när matchen startar. Jag tror att många utav er kommer göra det när ni spelar med honom. Ni kommer säkert byta in honom. Jag tror inte många kommer starta med den här killen. Så det jag kommer göra är att jag kommer slänga in honom när matchen startar för att se om han är bra super sub eller inte. Så eller super sub, super. Jag kommer bara slänga in honom när matchen startar så får vi se hur bra han är på hur mycket kemi han kommer in med. Vi har Sunny också på bänken. Vi kanske byter in honom om ni vill se hur bra han är. För er som vill göra honom kanske. I alla fall, Orsic kommer vi köra med senare. Vi gör så här, vi byter ut tränaren mot en portugisisk tränare så vi får full kemi på, eller 7 kemi åtminstone på Eusebio. Okej, eftersom att ni inte ser under min cam så har vi Garincha som höger mitt. Så ni vet det, vi kommer köra honom som höger ytter. I alla fall, vi går in på vältaktik. Jag ska visa hur vi ska köra in-game. Vi kommer köra 4-2-3-1 in-game. Vi kommer ha Eusebio som striker, Ben Yedder cam, Awar höger centimit. Så kommer vi faktiskt ha honom komma upp i anfall. Så han kommer upp så vi får se honom hur bra han är offensivt. Så har vi Garincha höger mitt, Mbappé, Nomini på vänster cam, sen Gaye. Och vi kommer faktiskt byta in Orsic istället för Garincha i det här laget. Och så kommer vi köra Garincha Orsic i det här laget också, så ska vi se hur bra han är. I alla fall, boys and girls, om ni är nya på kanalen, glöm inte att droppa en like och subscribe på kanalen om ni inte redan gjort det. Okej, första laget har ett intressant lag. Premier League lag, han har ganska många SPCs. Han har många specialkort, han har Van Dijk. Okej, han har jävligt bra backlinje. Det här kommer bli svårt, men vi får se hur det går. Robin är det? Kom igen nu då. Spela. Ah, vi borde ha skjutit den. Vad håller jag på med?
patiently building up. Awar! Oh, Awar, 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 Awar. Ben Yedder som passar fram den till Sebio. Okej, det där är lite tur, men ej. Fan, han tabbar sig. Vad ska man göra? Wow, Madison. What? Vad är det som händer, alltså? Nice, Awar. Offside, va? Nej, ingen offside. Kom igen, Benedder. Fucking Van Dijk. Fin passning av Awar. Let's go. Kom igen, Sané nu då. Orsic. Åh, Orsic. Let's go. Vilket avslut av Orsic. Damn. Okej, Orsic. Orsic, Orsic, Orsic. Oh, damn. Ett fint avslut, alltså. Stolpe in. Första stolpen. Första skotten utan touch. Awar. Awar! Oh, Awar. Den ska in. Den måste in, Awar. Oh, vilken passning igen av Awar. Wow. Vilken passning. Kom igen nu då. Jag gillar Awars långpassningar. De sitter perfekt. Och där är matchen slut, boys. Vi förlorar tyvärr matchen, men det är inte resultat som räknas. Det är hur spelarna presterar och vem som spelar och hur de spelar. Orsic i första matchen, jag gillar hans avslut. Ben Yedder gjorde absolut inte så jättemycket på grund av att det var ganska svårt att komma förbi. Men han gjorde en assist till Sebio. Det var någonting i alla fall. Awar, helt okej offensiv. Riktigt, riktigt bra långpassningar. Sané har bara pace, som jag har märkt nu. Vi ska känna några matcher till, se hur de känns. Men vi hoppar rakt in i nästa match i alla fall. Let's go. Okej, nästa motståndare. Holy shit. Okej, han har sjukaste jävla laget. Fyra Team of the Year. Han har Messi Team of the Year under min cam. Under min kamera, ni ser inte den. Han har en Team of the Year Messi, Team of the Year Van Dijk, Team of the De Ligt, Team of the Year Kanté, Mbappé. Han har hela fucking laget. God damn. Och ni som undrar, vi är snart för division 2, så vi möter ganska bra spelare, alltså. A lot of focus from everybody, including us, Alan, on Kylian Mbappe. What kind of performance do you think he can give us today? Eusebio, let's go! Vilket spel! Damn, let's go! Nice, Awar. Fint, Awar. Damn, Awar, okej. Okay. Orsic, oh damn. Den borde faktiskt gå in. Men kolla vad han gör med Team of the Year Van Dijk och Team of the Year Kanté tillsammans. Damn, Orsic. Awar. Awar med fina passningen igen. Tyvärr kommer det inte fram, men den var riktigt nice. Åh, Awar igen. Ben Yedder. Åh, oh, Ben Yedder, Ben Yedder, Ben Yedder, Ben Yedder. En till chans. Eusebio. Eusebio, let's go! 2-0 mot det här laget. Damn. Ben Yedder, jag tror var det Ben Yedder missade första skottet med fel fot för att jag finessade den. Men vi får en till chans och Eusebio trycker dit 2-0. Har vi en rage quit mot det här laget? No way. Vi har en rage quit mot det här. Vår tredje motståndare har också Awar. Han har Sissoko, han har bra, han har riktigt bra lag. Han har Garinch, jag tänkte precis säga Garincha. Han har Stoikov, Ronaldinho, Zajac, Taglifico, Hierro, Gomez, Alisson, Zapprotta, Bernardo Silva. Vi ska se hur detta går. Får se om den här killen är lika bra som, för, som de två första vi har mött eller inte. Vi får se. Oh, let's go Eusebio. Fin passning. Ben Yedder, Mbappé menar jag, inte Ben Yedder. Fint avslut. 1-0 redan, let's go. Åh, oh, vilken pass, var inte offside, snälla. Mbappé. Nej! Va? Let's go, Ben Yedder.
أسابيو. أوه بن يدر تأسابيو فين باصلي بن يدر. بن يدر بن يدر بن يدر بن يدر فهمكم روك بن يدر هيز باك بن يدر هيز باك بن يدر فيكت فينت يابلا أوفسلوت فيكن باسنين أوف غايه تيل بن يدر سم باش تريكر اب توني كريسات فينت بوم ليتس جو. Jag visste att han skulle göra så. Kunde inte göra något åt det. Han kom i mål. Så jävla ovälförtjänt. Den här killen har haft... Han har inte haft ett enda skott på mål. Det här är hans två enda skott på mål. Inte en chans. Okej, vår nästa match. Okej, vår nästa motståndare har det här laget. Intressant lag. Den här killen måste vara bra. Han spelar i division 2-3. Så ja, vi får se hur detta går. Jag har ingen aning. Han kanske gör objectives eller någonting. Jag är förvirrad just nu. Men va? Nej, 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 nej. Awar. Och ändå kommer den fram med Awar. Alltså, Awars passningar är så fina. Ändå man misslyckas, lyckas han. Det är sjukt. Wow. Wow! Wow, Awar! Aj. Awars passningar är något av det sjukaste jag har sett. Ska jag måla här nu också? Awar! Åh, så tur! Orsic! 1-0! Let's go, Orsic! Vi passar inte Orsic, men Ben Yedder. Och vi har 1-0, boys. Nice, Awar. Let's go, Awar. Ben Yedder. Awar igen. Kom in, Awar. Awar! Awar! Damn, Awar! Ey, allihopa, ni måste... Awar-kortet är sjukt. Awar-kortet är fan sjukt. Jag har, på mitt konto, så behöver jag 17 000 poäng till på 3 dagar. Jag skiter i, jag ska sitta och grinda sönder för att få Awar. Vilken kille alltså, Awar. Och ni får tänka att jag inte ens lagt någon kemistil heller på honom. Hade jag varit er hade jag lagt typ en skugga. Eller typ en, förmodligen ett lås kanske. För att få upp hans försvar och fysik. Ett lås hade jag lagt på honom för att få upp försvar och fysik. Men vi fortsätter, vi kör en sista match. Så ska vi se hur det går. Okej, nästa lag har... Okej, det är inte så konstigt egentligen. Han kunde byta... Ah, okej, i alla fall. Det här laget vi möter. Lite Premier League, lite La Liga. Ja, vi får se hur det går, boys. Garincha, kom igen nu då. Garincha! Han missade, no way. Ben Yedder måste in. What? What? Äntligen Ben Yedder. God damn. Garincha, kom igen nu, tack. Awar med ännu en fin passning. Vilken passning av Awar igen. Offside. Eller? Åh, den går in! Let's go! Okej, never mind, offside. Som jag sa. Ben Yedder, boom! Ben Yedder! Vilket spel! Vilken passning av Orsic! Där har vi matchen, boys and girls! Och de 3 player reviewsen på de här 3 spelarna. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Jag försökte verkligen få in alla de 3 så mycket som möjligt i spel. Och att ni skulle få se hur de spelade. Den här killen var ganska bra. Han förtjänade vinsten.
Men det är svårt att spela, alltså det här divisionen är fett svår och det är fett jobbiga spelare att möta. Men då vet ni i alla fall att vi möter ganska bra spelare. Men i alla fall jag får tacka alla er som har tittat på den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. Vi har Awar, Ben Yedder och Orsic. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon som sagt. Och yes, jag hoppas att det här kunde hjälpa er på något sätt. Vad jag tyckte, Awar 100% värd. Orsic värd att göra som supersub. Ben Yedder däremot är lite för dyr för det priset ni kan få Mbappé för det priset han går för om vi ska göra speciellt. Så Ben Yedder var inte jag den, jag var inte den största, han var inte min största favorit. Men jag kan tänka mig att han är riktigt riktigt bra. Men för 700k så är det inte riktigt värd pengarna för en untradeable spelare. Men däremot Awar 100% värd att göra. Jag tycker att Awar ska ni ta före Felipe. Och Orsic borde ni göra från Objectives, vilket är gratis. Så i alla fall, tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att subscribe och like den här videon. Och följ mig på Instagram, jag heter RamaBoyPlays. Det får du säga bra, ses vi igen i nästa video. Ha det! So you say Palestina, get free from the Nina. Free a Palestina from the Nina. För alla de som dödde, jag ber en doa. Jag vet ni har det tufft, fucked up i dunja. För er jag ber en bön, free a Palestina.